All right. Defining moments. Låt mig tänka här. När jag var 6 år, kanske tidigare, kanske yngre, så åkte jag med min mamma till Oslo för att kolla på Harlem Globetrotters. Så stod jag vid sidan utav, vad heter det, basketplanen, eller det var inne i någon stor arena i Oslo, fullpackat med folk. Och så höll en av basketbollspelarna på att bolla med en liten pojke där vid sidan honom. Och så skrek, hej, it's me, Adam. Så fick han syn på mig. Så kom han och plockade mig, tog mig i mitten av basketbollplanen och gav mig smisk framför 20 000 pers. And that was my defining moment. Då kände jag så här, okej, har jag utstått det här framför så mycket människor, då ska jag fan bli artist. Because anything is possible. Forever börjar här. Forever börjar här. Forever börjar här.